energy, hit music only. God morgon, välkommen till Vakna med Energy. Och vi är så glada att de tittade förbi vår studio den här morgonen. Vi säger välkomna hit, Norli och KKV. Hallå, hej. Ja, ni har egentligen inte tid att vara här, för ni ska till Finland. Mm. Ja, vad ska ni göra? Vi har ju tid att vara här. Ja, såklart. Ja, det måste det vi göra. Men ni är på väg till flyget, typ. Ja, vi är på väg till Finland just nu. Ja. Vad händer i Finland som lockar? Vi har lite miniturné, typ 3 spelningar. Är ni stora i Finland? Ska bli större nu. Än i Stockholm, vill jag på säga. Men ska bli, precis. Ja. Nej, men det går ganska bra. Vi var där för ett halvår sedan, typ. Och då sålde vi ut Tavastia, som är så här stor rockklubb där, typ 1200 biljetter. Och sen liksom sålde vi ut Vasa och även Åbo, så att det var det går skitbra. Så nu kör vi samma vända igen. Mm. Och det är faktiskt tack vare Energy Finland som har spelat De kan man alltid lita på. Ja, men klockrena. Hälsa dem så gott, våra kollegor. Det ska vi göra. Ola har ju skickat sin nya låt dit många gånger, men de vägrar spela den. Där var det problem med språket tydligen. Jag vet inte. Ja, de skyller på det där. Hur är er finska för övrigt? Ni måste ju säga hallå, mår ni bra? Alltså sånt måste ju. Kiitos. Ja, bra där. Tulkan är tavatas jalla. Men vi hade min pappa från Finland. Han säger alltid porre minnon palit ja morrista. Det betyder bit mig i pungen och morra, tror jag. Ja. Varför har det alltid så här, man svordomar hamnar på något vänster? Ja, det blir ju så. Berkele. Men till mig kom det fram en man en gång på en bar i England och sa min söta lilla gummistövel. Och jag såg frågande ut. Ja, då visade han trodde att han sa att han älskade mig. Ja, okej. En luring. Min söta lilla gummistövel. Jag vet inte vilket av det jag tyckte sämst om. Just det. Hörrni, idag drar Coachella-festivalen igång, borta i USA. Mm. Okay. Ni vet den här festivalen där alla tjejer klär ut sig till indianer. Ja, exakt. Men jag kör lite den grejen. Ja, du kör trasiga byxan. Jag har aldrig sett trasiga byxor som fortfarande sitter ihop. Men det är bara för Coachella. Det är bara den trasiga byxan. Ni har ju varit på en del festivaler. Ja. Vilken festival är roligast att spela på? Jag tycker Emmaboda är kul. Emmaboda? Som fan. Ja, den är stökig alltså. Ja. Men sen så fetaste festivalminnet när det gäller så här, publikmässigt tycker jag ändå är Bråvalla. Bråvalla, ja. Mm. Men det är stort liksom. Emmaboda är en rolig festival. Ja, det är kul. Vilka kör ni i sommar? Peace and Love såg jag, va? Ja. Är ni klara för några fler i det här Emmaboda. Läget? Emmaboda. Vi kommer att göra Uddevalla, Solid Sound. Så kommer det liksom ramla på, tror jag. Får jag fråga, nu är ju ni rika, kända och berömda. Men innan ni var det och var liksom unga oförstörda och åkte på festivaler, var ni festivalkillar? Alltså, första festivalen jag var på spelade jag på faktiskt. Ja, det var så. Är det så? Men jag var ändå på Peace and Love när det var som störst 2011. Hur var det då? Bästa veckan i mitt liv, tror jag. Gjorde du något förbjudet då som du kan dela med dig av? Lite för mycket, tror jag. Jaså, okej. Men var det skitigt och så? Jätteskitigt, men så du var ju sjukt. Jag var ju där liksom, så att, men sjukt härligt på samma gång. Det var, känslan är magisk. Liksom. Hur många låg du med? Nej, jag menar, blev det mycket? Var det kärlek i luften? Väldigt mycket. Ja. Man går in i en värld typ, när man sover där i tälten. Liksom. Kommer du att känna igen dem, jag menar henne, i publiken om hon kommer hon i sommar? Jag tror hon är lite för gammal för det nu. Ja, jaha, det där. Så pass. Okay. Ja. Det var ett tag sedan. Men, så här, jag är lite nyfiken. Sonny, eller Norli. Ja. Som vi, du eller Sonny. Eller Sonny, ja, men alltså mest bara så att folk hänger med lugnt, här. Ja. Du skriver ju till en massa andra. Det gör vi båda två i och för sig. Men för jag fick informationen som att du låg i mest, men rätta mig om jag har fel. Nej, men det är väl bara att liksom... Jag har väl... Du är lite bättre helt enkelt. Det tror jag inte. Nej, Kim är sjukt bra. Det är väl bara att jag har velat liksom visa vad jag kan i ett annan, liksom andra former typ. Men för nu till exempel är det ju Amandas låt Shutdown. Har ju du. Men jag tänker bara, hur väljer ni då? Alltså, är det jätteannorlunda musik till andra artister, eller är ni valet och kvalet om ni ska behålla musik ibland eller ge bort den? Alltså, det är ju både och liksom. Men sen så tycker jag det är kul att så här, skriva andra typer av musikgenrer och inte bara göra liksom popmusik, utan även skriva R&B och liksom testa på annat. Det är skönt att inte bara skriva om sig själv hela tiden. Nej, exakt. Det är nice.
Nya singeln, Din idiot heter den. Ja. Mm. Vilken härlig titel. Passar ju bra. Skönt att få presentera den i radio också. Din idiot! Eller jag njuter vi varje gång. Vi tänkte på dig. Ja, ja, ja. Det här med idioter, har ni många sådana här runt omkring er? Ja, det finns ju Krylla ju. Ja, såklart. Ja, det gör ju det. Det gör ju det, tyvärr. Har ni någon ni vill namnge? Mm. Ja, någon, det var väl någon på E4, någon som satt i en bil. Någon på E4, ja. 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 Ja, det, de är ofta där. Ja. Ja. Mm. Men, vad kan man säga om låten? Nej, men den, liksom, den knäcker, tycker jag. Ja, men liksom, nej, men den är... Alltså, vi har ju inte lämnat så mycket till att prata om egentligen. Utan den talar ju för sig självt ganska mycket. Men så här... Jag tror att det är en känsla som man upplever efter att man har mått ganska dåligt. Och sen så liksom börjar man må bra. Mm. Och så kanske det är någon person som märker att man mår bra och tycker att det är jobbigt. Mm. Och då är det rätt åt den personen. Lite grann så. Oj, det här låter ju självupplevt. Det låter lite som att man vill höra det. Ja, verkligen. Kul att ha er här. Ni ska få rusa iväg nu så ni hinner med flyget till Finland. Ja. Hälsa Somi från oss. Det ska vi göra. Och nu lyssnar vi på låten. Här är Norli och KKV, Din idiot. En liten applåd tycker jag. Ja! Kul. Kul. Ha det fint. Du vet väl att du kan prenumerera på vår YouTube-kanal. Då får du ett meddelande varje gång det finns ett nytt roligt, spännande klipp att kolla in. Lyssna på Shia LaBeouf här. Do it! Just do it!